här i studion. Vi ska tala om Järvaveckan. En politikervecka som startade 2016 och som samlar företag, politiker och debattörer för att prata om samhällsfrågor med extra fokus på förorten. Förra året, som så mycket annat, så ställde man ju in veckan då på grund av pandemin förstås. Men nu är den tillbaka i digital form. Det är 5 dagar som livesänds, fullspäckat med debatt, intervjuer, livepoddare och 2 av de 4 som programledde veckan i år finns här för att berätta mer i detta nu. Kakan Hermansson och Martin Mutumba, välkomna båda två. Tack. God morgon, hur känner ni inför det här uppdraget? Vi pratade här ut, vi bara, det är så mycket att göra. Ja, det är det. Nej, men alltså, det är så, alltså, jag tänker bara, jag kör. Det kommer, kör. Ja, men det kommer gå bra. Det tror jag också, absolut. Ja. Har du samma inställning, Martin? Ja, jag är ganska van med att ta grejer på stöd. Så att, så du rätt in och bara köra? Ja. Men vad ser ni fram emot med detta? Vad är liksom... Vad ska bli roligast och mest spännande? Alltså, det är ju så stor variation på liksom våra intervjuer och vi ska göra och alla olika människor vi ska träffa. Så det ska bli kul. Alltså, man får vara lite ego och så känns det också roligt att man kommer få lära sig väldigt mycket. Jag tror att det kommer bli en utmaning för mig själv. Mm. Och utmaningar är alltid roliga. Ja, jag älskar utmaningar. Ja. Men jag tänker att Järvaveckan, nu har du gjort paus och den är tillbaka i digital form. Varför är Järvaveckan viktig? Politiker kommer till Rinkeby, som jag ser det, och sen får folket ställa sina frågor om varför det ser ut som det ser ut i Rinkeby och hur ska det bli bättre. Och nu känner jag, när jag är med, jag har pratat om det innan, jag har spelat fotboll hela mitt liv. Idag håller jag på med musik, jag jobbar i skola och jag är med i det här för att jag bryr mig om mitt område. Jag vill göra en förändring och jag lever med den där grejen om att lead by example. Och jag försöker göra en förändring och jag hoppas att folket tillsammans med mig och Kakan och Claes och Segal ska göra en förändring och det kommer bli bra. Ja, det är ju din hemort, Martin. Mm. Det ser man inte minst här, där står Erby. Ja, exakt. Så nu när du får dit politiker på din hemmaplan, vad vill du liksom... Vad är det du tänker fokusera på? Jag kommer ställa dem mot väggen och fråga bra frågor. Sen måste man ju hålla sig till manus och allting. Och sen vi kommer ha lite olika möten hemma hos Martin och allting. Och då kommer jag prata om grejer som händer ute i förorten som vi vill ha svar på lite och sådär. Och sen kommer vi belysa självklart det som vi gör bra ute i förorten också. Att musik vi är nummer ett och i kultur vi är nummer ett. Och, alltså... Det är ingen tävling på det sättet. Eller? Nej. Men vi får styla lite. Rinkeby får visa sin bästa sida. Mm. Men det är viktigt att lyfta alla sidor, förstås. Mm. Varför tycker du att Järvaveckan är viktig? Men jag tycker att det handlar om demokrati. Och, alltså, just nu tycker inte jag att Sverige är så demokratiskt. Och vi behöver liksom ha ett samtal om det. Och om marginaliserade typ förorter eller andra delar bara av Sverige. Det handlar ju inte bara om Järva, det handlar ju om... andra delar i Sverige också och andra förorter i Stockholm. Bara ta tempen lite. Mm. Men också, som Martin säger, att det handlar inte bara om att så fort liksom orten är med i media så är det bara panik och liksom, trauman. Och det finns ju så mycket annat. Mm. Det är väl det vi ska prata om också. Och att det inte heller bara... liksom stannar där, för att okej, det är tråkigt att det inte kan liksom vara på Spånga IP och samma massa, men i och med att det blir digitalt så blir det här någonting verkligen, verkligen nationellt på ett sätt som fler kanske kan ta emot. Okej, vi har det om hemma hos Martin, hemma hos Kakan då, hur kommer det se ut? Och det kommer bli så mysigt. Men det kommer också bli lite störigt såklart, för jag är ju lite störig. Nej, men min kväll kommer att handla mycket om kultur och hur vi kan demokratisera kulturen. Alltså vem som har... alltså vem som har förutsättningar att berätta sin historia genom film eller teater eller tv. Så jag har bjudit in lite skådisar. Mm. Kul! Mm. Hur ska man nå ut till många? Alltså vi hoppas ju att det är många som kommer att ta del av det här, förstås. Ja, men snälla, det får väl PR-avdelningen sköta. Jag och Martin ska programleda. Vi kan inte ta så... Vi har nog att göra. Ja, men alltså, ni fattar inte hur mycket vi har att göra. Det är 100 timmar. Det är många timmar. Ja. Vadå, vi är intressanta personer som programledare och vi har så många intressanta gäster. Mm. Det tycker jag är nog.
Definitivt. Ja. Som försvarsställning. Men som, du var inne på det förut, Martin, att liksom, du har ju ett gäng frågor som du kommer vilja ställa till politikerna. Och det finns många olika saker som, punkter som berör. Finns det något specifikt, något konkret som du vet om? Här är en grej som jag vill ha svar på från politikerna. Det är till exempel med fritidsgårdar. I Rinkeby har vi många fritidsgårdar som läggs ner. Vi har många fotbollsklubbar. Jag är tillsammans med några vänner. Vi har en fotbollsklubb, Rinkeby United, som vi har. Vi har aldrig fått någon hjälp med planer eller någonting så här. Än idag tränar vi fortfarande lite på olika ställen hela tiden för att vi har inte råd med att hyra en plan. Och samtidigt i Rinkeby när vi har matcher, betala för planen. Förstår du vad jag menar? Mm. Även om vi har betalat på planen och ibland har ljuset gått av och mitt i matchen och då får vi spela om matchen och då får vi betala nya pengar till domaren. Och det är lite sådana där jobbiga grejer. Så här, varför får vi inte hjälp när vi försöker göra en förändring? Och precis, man försöker hitta de positiva grejerna men man får ingen uppbackning i det. Exakt. Perfekt fråga att ställa. Intressant. Tack snälla för att ni kom hit. Järvaveckan som alltså startar imorgon och håller på till och med söndag i digital form i år. Stort tack, Kakan, Martin. Tack.